Jordbävningen på Haiti anses som en av de största katastroferna i modern tid. Enligt officiella siffror dog över 200 000 människor. Ytterligare flera hundratusen skadades svårt och flera miljoner stod plötsligt utan vatten, mat och tak över huvudet. This earthquake has destroyed basically the heart of Haiti because it's already a country that has a lot of problem even before the earthquake, and the earthquake happened in the place where there are most of the resources of the country, the capital city. So this, we can say, it just cut the head of the country. Dels är det ju väldigt många döda och väldigt mycket förstört, men det är inte bara här, utan det är ju ute på landsbygden också. När man ser den hela vidden av jordbävningen, då kommer det nog bli ännu större insatser. Det är största insatsen hittills jag har varit med på. Så att, och den kommer att pågå väldigt länge, den här. You know, in this moment it's too difficult. There are too many needs for the population. We are speaking about millions of people that they lost everything. It's and on the spot. Du har både myndigheterna i landet som blivit hårt drabbade och till viss del utslagna. Likaså har det internationella samfundet drabbats av den här katastrofen. It's a totally different situation from other emergencies I have been at. What happened in Port-au-Prince was that most of the UN facilities in the city and a lot of the personnel from the United Nations died as well. We are still recovering ourselves from what we lost, because most of us lost the house, the building where they were working, friends. Me personally, I lost three or four good friends in the earthquake, and like me, many others. So we are still making effort, and we are flooding the country with so many things that we are not able to manage at the moment. So we are lacking emergency responders in the area, and all the facilities they normally use are lacking as well. That's an extraordinary situation down here. The purpose of our mission to Haiti is to support WFP and other UN agencies as well by putting up facilities so they can sleep, eat and rest after the very, very hard work they are doing. På begäran av FN-organet World Food Program, WFP, bygger MSB nu tillsammans med övriga nordiska länder ett tältläger i utkanten av Port-au-Prince. Vi svenskar är 21 personal, inklusive mig själv. Och tillsammans med våra grannländer, Norge, Danmark, Finland, Estland, så blir vi ungefär 45 personer som ska bygga det här baslägret. Lägret, som heter Camp Charlie, ska ge husrum och mat åt minst 300 FN-anställda och andra biståndsarbetare som annars inte skulle ha någon säker och någorlunda bekväm bas på Haiti. Och på grund av det här jordskalvet som hände här i Port-au-Prince så har de inga kontor, de har inga möjligheter att sova. De sover i bilar, de sover i enkla enmanstält. Vissa sover helt enkelt utomhus. Och då förstår man ju själv att det här är ingen bra situation för de här FN-tjänstemännen att kunna arbeta på det här sättet. We have tents from Norway, Denmark and Sweden and equipment from the other member countries as well. And we can accommodate 200 persons. We have a fully equipped kitchen, which is 3 meals a day for those who are living here. Kök, disk, beredning, förråd och sen blir mäss så här då. Tre tält.
Och sen blir det två mässor till. Så blir ju med utställning 180 platser har vi. Vill vi ha. Besides that, we have our own office facilities, our own IT equipment, satellite phones and so on. So it's a totally independent base camp in Haiti. När det är fullt utbyggt så kommer vi att ha i princip, man säger, svenskt restaurangkök med den standarden vad det innebär. Vi kommer att ha boendetält med väldigt hög standard. Det kommer finnas fungerande duschar, toaletter, till viss del en tvättmöjlighet. Ja, vi bygger en vattentank här för att vi ska ha, det här blir våran vattenreservoar om man säger så. Här kommer vi få vatten som kommer senare gå till osmosverket som renar vattnet. Som vi tillhandahåller och håller området och köket så att vi får färskvatten till området. Så det här blir dricksvatten alltså? Ja, det kan man säga. Det här blir råvattenintag, eller det är inte råvattenintag heller. Vi får en tank som kommer hit med vatten och så fyller upp det här. Man märker ju att vi har ett överflöd hemma. Här är liksom, yes, vi har fått en toalett. Yes, åh vad gött. Duscha efter en vecka liksom när de väl kom igång. Och en simpel säng som man aldrig skulle drömma om att ligga länge på hemma är jätteskön. Ja, kan du visa hur ni bor? Ja, visst vet du. Det går så bra så. Här inne bor vi. Kollektivt. Väldigt mysigt. Bra gemenskap. Vi kan ju välja att bo så här. Med sängar och lite så. Och sen så finns det även att man kan bo i en sån här kabin om man vill. Och det ser ut så här. Det vi försöker göra här är att ge FN-organisationerna en möjlighet att arbeta på ett effektivt sätt. Så att ju snabbare de kommer in och har en struktur att arbeta utifrån, desto snabbare går det för hjälpen att komma fram. Alltså. The last few days I think we have erected approximately 36-37 tents, and they are now in the run of being prepared for the accommodation. Mirta, this bedroom actually looks inviting. Yes. Sorry, I don't want to lay all the way down. But... Oh, Mirta, that's... Yes, better than the car. The floor. No, we have got this today. Yeah, those are nice, yeah. Thank you so much. Yeah. Really, this is... thank you for having the time to be... Just brighten the life of our people, so you're doing well. Yeah, your vision is there. We're thinking of you every day. Welcome. Welcome. Thank you very much. Thank you. Thanks a lot. Great. Really, many, many thanks. Yeah.